Som sagt, jag heter Zacharias och jobbar som marknads- och försäljningschef på Beast. Och för ungefär 2 veckor sedan när jag började på Beast så fick jag den där indiska tuk-tuken av min pappa i leksaksformat. Och ja, jag tror att de flesta här inne vet vad en tuk-tuk är. Och både skärmen och formen på Beast-poddar och en tuk-tuk är snarlika. Det finns dock en sak som är väldigt viktig att belysa, och det är just utsläppen. Även i medier benämns vi ofta som bolaget med eldrivna tuk-tuk. För att kort introducera oss är vi de ljusgula poddarna som ni ser där uppe. Som susar runt i Stockholms innerstad med lekfulla, lite galna och punkiga budskap. Vi är extremt billiga. Vi är helt utsläppsfria och har dessutom väldigt schyssta villkor för fararna som har kollektivavtal hela gänget. Allt sköts via en app likt Uber, men ännu roligare, ännu punkigare, ännu enklare tycker vi i alla fall. Lite skryt om vårt första år. Perfekt. Vi har idag 107 förare. Hela 20% är kvinnor, vilket sticker ut i taxibranschen. Vi har uppnått en första plats i App Store. 20% av stockholmarna har laddat ner appen och vi har gått från 18 till 50 poddar. Dessutom så blev poddtaxi en av nyorden och faktiskt en av få positiva nyord 2017 med MeToo och fejkade nyheter. För att kort summera så har vi gått igenom en valrörelse precis. Miljöfrågan var i stort fokus efter rekordvärme och skogsbränder. Både i politiken och i människors liv överlag. Istället för att prata som vissa politiker är väldigt duktiga på så gör vi faktiskt skillnad varje dag när vi åker ut på Stockholms gator. Och under nästa år så kommer vi ta oss ut i världen och göra skillnad även där. Så vår produkt är extremt skalbar. Och nu har jag 9 sekunder kvar och snart får ni se Mindconnect och Unity som är 2 grymma bolag också. Mm.